Hej, jag heter Kristina. Alektas viktigaste uppgift är att bidra till ett hållbart pensionssystem. För att göra det måste vi attrahera de bästa medarbetarna. Jag och mina kollegor är stolta över det arbete vi gör för att säkra din och dina medarbetares ekonomiska trygghet i framtiden. Ett hållbart arbetsliv är viktigt för oss på Alekta. Och även i Almedalen så måste man jobba undan ibland. Därför vill vi hälsa våra kunder välkomna till en arbetsplats mitt inne i centrala Visby. Välkommen till oss på Mellangatan.